Swedish verbs with conjugation and examples. Lesson 26. Vara hemma. Vara hemma. To be at home. Jag är hemma. Jag var hemma. Jag har varit hemma. Jag är hemma. Jag var hemma. Jag har varit hemma. Jag var hemma när det regnade. Jag var hemma när det regnade. I was at home when it was raining. Vara på jobbet. Vara på jobbet. To be at work. Jag är på jobbet. Jag var på jobbet. Jag har varit på jobbet. Jag är på jobbet. Jag var på jobbet. Jag har varit på jobbet. Jag är på jobbet. Jag är på jobbet. I am at work. Vara intresserad av. Vara intresserad av. To be interested in. Jag är intresserad av. Jag var intresserad av. Jag har varit intresserad av. Jag är intresserad av. Jag var intresserad av. Jag har varit intresserad av. Vad är du intresserad av? Vad är du intresserad av? What are you interested in? Avundas. Avundas. To envy. Jag avundas. Jag avundades. Jag har avundats. Jag avundas. Jag avundades. Jag har avundats. Jag avundas dig. Jag avundas dig. I envy you. Slicka. Slicka. To lick. Jag slickar. Jag slickade. Jag har slickat. Jag slickar. Jag slickade. Jag har slickat. Kan du slicka din egen armbåge? Kan du slicka din egen armbåge? Can you lick your own elbow? Förbereda. Förbereda. To prepare. Jag förbereder. Jag förberedde. Jag har förberett. Jag förbereder. Jag förberedde. Jag har förberett. De förberedde en ny lag. De förberedde en ny lag. They prepared a new law. Utforska. Utforska. To investigate. Jag utforskar. Jag utforskade. Jag har utforskat. Jag utforskar. Jag utforskade. Jag har utforskat. De utforskar den röda planeten. De utforskar den röda planeten. They investigate the red planet. Förklara. Förklara. To explain. Jag förklarar. Jag förklarade. Jag har förklarat. Jag förklarar. Jag förklarade. Jag har förklarat. Kan du förklara det för mig? Kan du förklara det för mig? Can you explain it for me? If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.